Fjärde plats nu då, Marcus Karlsson fick lite problem med lådan och då får han ju strömma om det bagaget direkt. Ja, han fick inte mycket åt, nu ska vi upp den där gulflaggan, vifta lite med den så vi ser den. Det är så bra, för att folk inte åker allt så bra så inte får det inte gulflaggan med den. Ljungdahl är riktigt ifrån dem, men han har levererat hela dagen innan uppe runt stora stenen fick Franzén Karlsson Strömholm. Så tycker jag vi börjar applådera åt vår kära Norra Hammars åkare. Johansson, Fastighetsfinalen, Tina Aftonalen, Fastighetsfinalen, Marcus Fartjorden, Karlsson, Ringholm, tredje, Strömholm, brutal åkare, Ringholm, fjärde. Och så ska vi vara in Anders Ljungdahl på femte plats. Jag tackar publiken, jag tackar funktionärerna, jag ber funktionärerna att ta med materialet till bakgrunden i containern. Jag är jätteglad alltså att material med till containern. Och så gör vi den sista uppoffringen och lastar ut en Runessons bil i depån. Så kommer vi börja med anbuden och det är öppet nu och sen är det prisutdelning och sen kommer vi anbuden.